Sen ska löken i. Och titta vilken härlig gul lök jag jobbar med. Det påminner lite om min torra, fnasiga kanariefågel Boris jag hade när jag var 12-13 år gammal. Det här är ju då en optisk illusion. Så egentligen för att stå upp så ligger vi ner och så vrider man kameran. Ja, precis. Hela köket är vridet åt sidan och vi också. Och det kan låta skönt att få ligga ner, men det är verkligen inte. Superobekvämt. Vi spänner fast oss själva, med, eller vi får hjälp att spänna fast oss med liksom spännrämmar och grejer. Och så hänger man ut från en britt liksom så här. Och så gäller det att hitta rätt position. Och nu börjar det kännas mina revben. Ja, det är som att gå på plankan hela långa dagen. Hemligheten med burkarna är att under så sitter det en liten magnet. Va? Jag trodde det var magi. Ja. Nu gäller det att jobba med ganska så mycket färger. Ja. För färgerna, det är ju det som gör oss riktigt glada. Ja, det är det. Så att jag bara går på. Jag går på den här. Jag kan ju säga att det absolut värsta man kan få i ansiktet, det är ju fisk. Vad får man inte glömma när vi pratar om sill? Jo, sillen. Ja, den kan vi glömma idag. Idag tycker jag vi kan glömma sillen. Sillen måste vi ha. Och vi ska inte ha så få sillar heller. Utan... Vi har ju faktiskt öronproppar här. För att vi inte ska få mat i högerörat. Ja, naturligtvis. Och nu börjar kortet nästan bli klart, kan man tänka sig, eller hur? Just det. Annars kan man faktiskt hitta en fisk där. 2-3 dagar senare. God mat!